Hej! Skulle du vilja dela resor, gå på lunchträffar, vandringar och ha seriösa diskussioner på dina villkor? Då är du välkommen till den digitala vänskapsklubben 60plus.se där dina vänner är med dig vart du än är. Som medlem medverkar och påverkar du mycket av 60plus innehåll. Kom och bli medlem i 60plus.se och dela med dig av dina erfarenheter och önskemål. Gå in på hemsidan www.60plus.se och klicka på bli medlem. Fyll i användarnamn, förnamn, efternamn, e-postadress, lösenord. Du betalar bara 300 kronor för ett år och 100 kronor för ett kvartal. Välkommen till klubben!